Den är inte så. Lejon Merritt har liksom bara, jag kör på. Men han erkände ju direkt Lejon Merritt och sa då att jag tog ju det här för att jag är ju neger och har väldigt liten. Mm. Så att det här måste jag göra jag någonting. Tror inte vi säger det ordet så länge. Nej, nej, nej. Mörk. Ja, just det. Vad har du för ursäkt?